Tänk om det trollen. Att skogen lever inte människorna bredde ut sig för mycket som räddade av liv i Stora berg.
Det är inte din skog. Skogen är en del av naturen. Och den tillhör alla levande varelser. Och därför ska man vara rädd om den. Och inte fara fram hur som helst. Du ska tänka på att dina barn kommer att behöva skogen någon gång i framtiden. Och deras barn efter dem.